Måndag lunch är vi i stadshuset i Malmö där det är manifestation efter det senaste mordet i Malmö på Rosengård i torsdags. Husam Abbas, du är kusin med Ahmed som är i livet. Varför är det viktigt att samlas här idag? Det är viktigt. Ahmed kommer inte tillbaka. Men vi har barn som vill bli skyddade. De är rädda att gå till skolan. Ja, de känner sig rädda. De kan inte gå till skolan. De har framtid framför sig, men de är rädda. Det är dags att sätta stopp för våldet. Folk är här, det är första gången de tar ansvar för sina barn. De tar ansvar, politiker här, de tar ansvar för det som har hänt i Malmö. Det ska inte hända igen. Det är dags att stoppa det. Vad hoppas du det här mötet idag ska leda till? Vi har krav som vi önskar att de må bli uppfyllda så snart som möjligt. Jag önskar att vi ska fira nästa år och stå här att inget mord efter Ahmed i ett år. Det är vår mål. Så tack så mycket till Husam Abbas, alltså kusin till Ahmed som miste livet i torsdags. Och idag är det alltså manifestationer utanför stadshuset i Malmö.